Hej och välkomna till den här föreläsningen som kommer att handla om reklam och deras sätt att påverka våra liv. I den här föreläsningen så kommer jag att berätta vad reklam är för någonting. Jag kommer berätta om olika typer av reklam. Jag kommer berätta olika sätt som företag använder idag för att få fram deras produkter och för att de ska sälja så mycket som möjligt. Jag kommer berätta hur företag sponsrar olika typer av fotbollslag, jag kommer prata om reklam i film, jag kommer prata om olika argument som företag brukar använda för att försöka sälja så mycket som möjligt. Kort och gott, jag kommer prata om allting som i princip du behöver kunna när det gäller reklam. Och jag kommer sen som vanligt att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med frågan, vad är reklam? Reklam är information om olika produkter eller tjänster i syfte att försöka öka försäljningen av dessa produkter eller tjänster. Och den stora majoriteten av alla företag som finns i världen idag använder sig av reklam på ett sätt eller ett annat. Vissa använder väldigt mycket reklam, alla använder mindre reklam. Men alla, mer eller mindre, använder reklam. Och därför så har reklam blivit en väldigt stor del av i princip alla människors liv. Därför att alla människor kommer i kontakt med reklam vare sig de vill det eller inte. Och vi människor som bor i västvärlden och här i Sverige, vi ser i princip dagligen reklam. Oavsett om vi använder oss av internet, om vi tittar på tv eller om vi bara går ut på stan. Och därför så kan det vara bra att känna till både vad reklam är för någonting, hur det fungerar, varför företag använder sig av reklam och olika sätt som reklam påverkar våra liv. För varför finns det så otroligt mycket reklam ute i samhället? Jo, därför att företagen vill ju försöka sälja så mycket som möjligt. Därför att varje företags mål är att sälja så mycket som möjligt och gå med så hög vinst som möjligt. Därför att det är så företaget växer, det är så företaget i princip kan fortsätta existera. Så för att ett företag ska få finnas till och för att ett företag ska växa och bli större så måste man sälja. Och reklam spelar en väldigt stor roll här därför att det är reklamens jobb att få oss att köpa mer av en särskild produkt eller av en särskild tjänst. Så har ett företag en bra reklam, då kan det ha väldigt stor betydelse för hur det går för det företaget i framtiden. Och det är därför som så otroligt många företag lägger ner enorma summor pengar på reklam. Och det är därför som reklam finns i princip överallt. Men just tack vare internet så har reklam fått en sorts, extra arena att verka på. Och det är därför som, väldigt många företag idag satsar just enorma summor pengar på att försöka få in reklam på de sidor som vi väljer att besöka. Och det spelar ingen roll då om man söker på Google eller om man söker på Facebook eller YouTube. Reklam försöker hitta vägar att komma i kontakt med oss när vi är ute på nätet. Så om vi tittar på år 2018 hur reklamen var fördelad över olika områden så ser vi att 34% av all reklam finns i TV:n. 18% på internet, 18% i mobilen, 10% i tidningar, 5% i magasin, 6% i utomhusreklam, 6% i radioreklam och 1% som bioreklam. Och i och med att det finns så otroligt många företag, inte bara i Sverige utan i hela världen, så måste företag vara duktiga på att marknadsföra deras produkter så att de ska sälja så mycket som möjligt. Det är därför som när man studerar reklam och ekonomi så påminner det till viss del om en sorts krigsföring där man hela tiden ska försöka besegra motståndarna och hela tiden ligga steget före motståndarna. Så när jag själv läste marknadsföring på gymnasiet så lärde vår ekonomilärare oss att reklam är ett krig och det är därför också som många som håller på med marknadsföring också läser krigsböcker. Bland annat då Art of War som är en sån här väldigt populär krigsbok. För att när man ska försöka
besegra sin motståndare så måste man också lära sig att tänka som sin motståndare. Och det är därför så många som håller på med marknadsföring också läser krigsböcker. Och reklam kan rikta sig till olika grupper beroende på vad det är för någonting som man försöker sälja. Ibland så riktar sig reklam till yngre, ibland så riktar sig reklam till äldre. Och då måste man liksom göra reklamen annorlunda på olika sätt. Riktar man sig till barn, då funkar det oftast väldigt bra att ha så här barnfilmer, figurer som barnen känner igen för att sälja produkterna. Medan riktar man sig till äldre så kan det vara en annan typ av reklam som man måste hålla på med. Och ska man sälja till låginkomsttagare, medelinkomsttagare eller till höginkomsttagare så kanske man måste utforma reklamen på ett särskilt sätt för att locka just den gruppen. Då kanske man inte kan göra all reklam likadan utan man måste göra så kallad specifikation eller en väldigt speciell reklam som riktar sig mer åt den gruppen som man har tänkt sälja till. Och reklam kan också se väldigt annorlunda ut om en reklam riktar sig till män. Eller om en reklam riktar sig till kvinnor. Därför att män och kvinnor kan värdera saker olika och se saker på olika sätt. Och det är därför som de som håller på med reklamen måste hela tiden försöka sätta sig in i hur konsumenterna tänker och hur den här gruppen som man vill sälja till tänker. För förstår man hur den gruppen tänker, då kan man ju utforma reklamen så att den liksom matchar den gruppen och då kan man öka försäljningen. Det är också därför som många som håller på med reklam använder sig av kändisar. Därför att vissa kändisar tilltalar oss och vissa kändisar tilltalar oss inte. Men om man lyckas få de här kändisarna som tilltalar oss att ställa upp och kanske vara med och lansera en produkt eller stå göra reklam för en viss produkt eller tjänst, då kan det vara nyckeln för att den här produkten ska säljas än så mycket som möjligt. Det är därför som man försöker få med tennisstjärnor, fotbollsstjärnor, basketstjärnor, folk som vi känner igen och sen göra reklam för den produkten då som de vill sälja. Och företag kan vara villiga att betala mångmiljonbelopp för att en viss person ska ställa upp och göra reklam för just deras produkt. Och det spelar ingen roll om vi pratar om män eller kvinnor, yngre eller äldre. Kändisar lockar i princip vem som helst. Men beroende på vad man vill sälja så vill man använda sig av en viss typ av kändis. Men kändisar kan användas för att sälja det mesta, allt ifrån kalsonger och parfym till dyra bilar. Sen har forskning visat också att om man har en attraktiv person som gör reklamen så säljer produkten mer. Och det är därför som man ofta ser väldigt attraktiva människor göra reklam. Man ser oftast sällan alltså människor som är överviktiga, människor som har dålig hy. Utan oftast har de perfekt hy, perfekt hår, perfekt kroppsbyggnad och så vidare. Och det här skapar då en sorts kroppsideal som kanske blir väldigt skevt. Därför att vanliga människor kan försöka sedan nå upp till de här idealen som kanske egentligen är väldigt svåra eller ibland helt omöjliga att nå upp till. Därför att man använder Photoshop, man kanske gör om den, alltså själva bilden med hjälp av datorn. Så att det är helt omöjligt egentligen att se ut så där. Men personen ser ut sådär när vi ser den i tv-rutan eller när vi ser den på internet. Forskning har också visat att människor generellt föredrar att titta på kvinnor framför män. Och det är därför som reklam, alltså fler kvinnor håller på med reklam än män. Alltså att lansera olika typer av produkter. Sen finns det också olika typer av argument som företagen använder för att sälja så mycket som möjligt. Ett sånt här klassiskt exempel är att vår vara är bäst. Den är bäst i testen, är bättre än alla andra. Så kan man kanske jämföra den produkten med någon annan produkt. Och bara, vår är skitbra, den är mycket bättre än den här andra kassaprodukten. Och det funkar faktiskt. Oftast så säljer sen produkten bättre. Ett annat sånt här typiskt argument är att vår vara eller vår produkt eller vår tjänst är billigast. Och det är därför som du ska välja den. Den är inte bäst men den är billigast. Köp den. Comviq här är ett jättebra exempel. De kör hela tiden billigt, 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 köp våran, den är billigast. Medan andra produkter försöker istället rikta in sig på vissa känslor. För en del företag har förstått att om de lyckas få deras produkt
associerad med en känsla, en positiv känsla, då kommer man, när man tänker på den känslan, också tänka på den produkten. Och då kommer vissa människor till och med tänka så att om jag köper den produkten, då kommer jag få den känslan. Och det är därför som Coca-Cola siktar in sig så mycket på just de här känslorna, glädje och kärlek. För att lyckas de få in det budskapet i ditt huvud, att du får lycka och du får glädje och du får kärlek om du dricker en Coca-Cola, då har de lyckats, och då kommer du köpa den drickan mycket mer än någon annan dricka, därför att du vill ju vara lycklig, du vill ju vara glad, du vill ju ha kärlek. En annat sätt som företag kan göra för att sälja mer är att använda sig av musik. För många år sedan så insåg företag att om de spelar en musiksnutt och den musiksnutten är liksom lite catchy och lite bra, då kommer man gå runt och sjunga på den och då kommer man tänka på deras produkt och då kommer den produkten sen att sälja mer. Ipren här är ett jättebra exempel. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten mot värk och feber är effektiven. Smärtstillande, febernedsättande, jag är Ipren. Ja, ni fattar. Kommer man ihåg det, då kommer man ju också ihåg produkten och då kommer den sälja mer. Så det där är också ett klassiskt knep. Så många av dem man lyssnar på radio, många reklamer är med en liten musiksnutt till. Och det är just för att man ska försöka då komma ihåg den produkten samtidigt som man kommer ihåg musiken. Det är lite fult, men ja, det är någonting som många företag idag använder för att då sälja mer. En annan sak man kan göra för att sälja mer, det använder sig av humor. Och ICA-reklamen är ett sådär jättebra exempel. Därför att då vill man titta på den reklamen bara för att titta på reklamen. Oftast så tycker man att reklamen är någonting onödigt och det där vill jag liksom ta bort och det där vill jag inte se. Men när det gäller ICA så är det många människor som bara, åh, ICA-reklamen, den är ju ofta kul och rolig, den vill jag kika på. Och det är också ett sätt då att sälja mer. Ett smart sätt. En tredje variant som företag brukar använda sig av, det är det här med pålitlighet. Det vill säga att om de lyckas få in att deras produkt är mycket mer pålitlig och säker än andra, då kommer de såklart att sälja mer. Så tandkräm är ett jättebra sånt exempel. De har försökt hela tiden, köp våran tandkräm, den kan du verkligen lita på. Så här, 8 av 10 tandläkare rekommenderar oss. Sen finns det också, vad ska man säga, några fula knep. Det vill säga att man överdriver och försöker få produkten att framstå som mycket bättre än vad den alltså är i själva verket. Hamburgare är ett sånt exempel. Man brukar köra så här närbilder och bara så här, en stor fet hamburgare som liksom glänser och är jättefin. Men i verkligheten så ser den ut liksom som ett lass skit. Och enligt lagen så får reklam inte ljuga, utan reklam ska försöka förmedla ändå en bild som är någorlunda, vad ska man säga, sanningsenlig. Men ändå så finns det ju som sagt många exempel på motsatsen. Sen finns det också vissa förbud, och det här varierar ju då beroende på vilket land man tittar på. I Sverige så är det förbjudet med könsdiskriminerande reklam. Det är också förbjudet att sälja vissa typer av produkter som man anser är skadliga. Bland annat då alkohol och tobak. I andra länder i världen så är det då tillåtet att ha reklam som visar både alkohol och som visar tobak. Men inte i Sverige. Så det här varierar då beroende på vilket land man tittar på. Om det är så att man ser en reklam som man tyckte liksom var diskriminerande eller inte okej eller överdriven, då kan man kontakta konsumentombudsmannen, som brukar kortas för KO, eller den allmänna reklamationsnämnden. Då kan de hjälpa dig. Ja, inte alltid dem, men man kan i alla fall försöka. Och idag är det väldigt svårt att undvika reklam. Reklam finns i princip vart du än går. Nästan alla tv-kanaler har reklam, utom SVT då, som är statligt finansierat. Och då kör man oftast en sorts reklam mellan då två olika program. Ibland så bryter man också mitt i programmet, därför att man har insett att man kan istället köra många små reklamavbrott än att ha ett enda stort. Därför att om man har ett enda stort reklamavbrott, och stänger folk av eller byter kanal. Men har man många små så är det svårare för folk att göra så. Nästan alla radiokanaler har reklam, utom då SR som är statligt finansierat i Sverige. Nästan alla tidningar har reklam. Ibland till och med så liknar vissa annonser själva tidningsartiklarna, för att på så sätt lura folk att tro att det är en artikel fast egentligen är reklam. Lite fult, men det är så många gör, bland annat på Aftonbladet och Expressen.
Sen finns det också reklam vid massvis av olika evenemang, konserter, turneringar och så vidare. Jag menar, ta bara Globen, den heter ju till och med nu Ericsson Globe. Alltså företag kan till och med köpa själva konserthallen eller idrottshallen och sätta deras namn på själva hallen. Bara för att då kommer man tänka på deras produkter och då kommer de sälja mer. Så det är återigen ett sätt att marknadsföra sig själv och sina produkter. Och det är också därför som vissa fotbollslag kan få väldigt stora pengar av olika företag då, för att sätta deras produkter eller deras logga på sig. Och det kan vara på byxorna, på tröjan, det kan vara runt själva arenan. Man försöker hela tiden få in så mycket reklam som möjligt så att deras produkter ska sälja så mycket som möjligt. Ett annat vanligt sätt att få in reklam är att köra in reklam i filmer, därför att det kan ibland vara svårt för människor att märka. Men det är ändå så att vissa filmer och vissa företag som håller på med film får enorma summor pengar för att lägga in vissa typer av produkter och tjänster i själva filmen. Och det här kallar man också ibland för smygreklam, därför att det är så svårt att upptäcka. Men här på bilden så ser ni ett sådant exempel med Apple. Pizza Hut. Det senaste sättet för att försöka få människor att se mer reklam, det är att lägga in reklam på olika typer av sociala medier som Twitter och Facebook. För tidigare ifrån början då så hade man inte så mycket reklam på Facebook, men eftersom Facebook också vill sälja och tjäna så mycket pengar som möjligt så valde ju de då att samarbeta med olika typer av företag och på så sätt då lägga in deras reklam. Ja, så att du helt enkelt ser den när du sitter och scrollar och kikar igenom de olika typer av Facebook-inlägg. Och även då såklart i telefonerna. Och grejen är den att idag så har man avancerade dataprogram för att forma i princip reklamen efter dig och dina behov. Bland annat så samarbetar Facebook och Google med olika typer av reklamföretag för att i princip skräddarsy annonser. Det vill säga att om du sitter och googlar på så här, oh, men jag vill köpa så här gräsklippare. Då kanske samtidigt som du sitter och tittar ner på Facebook så kanske du får upp en annons med just en gräsklippare från ett särskilt företag. Det här är liksom ingen slump, utan det har att göra med vad du har sökt på Google och sen så levereras den informationen till de olika typer av reklamföretag så att de sen kan köpa utrymme i Facebook och sen lägga in en annons särskilt till dig. Och det är så här framtidens reklam förmodligen kommer att fungera. Det vill säga att du kommer få mer skräddarsydd reklam utifrån dina egna behov och vad du lämnar ut för information. Ett annat sätt som företag använder sig mycket av idag är att man sponsrar olika typer av bloggare och kändisar. För att det kan vara ibland väldigt svårt att skilja på reklam och vanliga reportage och vanliga blogginlägg. Och det är därför som företagen har insett att om de i princip ger gratis produkter till vissa personer så kommer de personerna sen visa upp de här produkterna i deras bloggar när de sitter och gör YouTube-videos och så vidare och då kommer de sälja mer. Så väldigt många företag idag sponsrar olika typer av bloggare och sådana här YouTube-kändisar. Så i dagsläget så ser det ut som att i framtiden så kommer vi få ännu mer reklam, men den kommer i princip vara ännu mer skräddarsydd än den är idag. Det vill säga att den kommer vara mer utefter vad vi själv håller på att titta på när vi är ute på YouTube, när vi är ute på Facebook, när vi är ute och googlar. Det kommer liksom att göra den mer efter vad vi, ja, vill ha. Och det kan man ju se som någonting positivt, samtidigt så kan man också se det som någonting negativt. Därför att vi kommer hela tiden bli bombarderade med reklam om saker som vi eventuellt vill köpa. Det kommer få oss att undra ännu mer, ska jag köpa den produkten eller vad är egentligen bäst? Därför att kom ihåg, reklam är inte till för att hjälpa dig, utan den är till för att hjälpa företaget sälja så mycket som möjligt. Om du ska fortsätta sitta ner och diskutera här så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om reklam innan den här föreläsningen och vad har du lärt dig under den här föreläsningen? Och hur tror du att reklam kommer se ut i framtiden? Tror du som jag att reklam kommer bli mer skräddarsydd
utifrån då vad du söker på Google och Facebook, eller tror du att reklam kommer se ut helt annorlunda? Och tror du att reklamen i samhället kommer öka som jag, eller tror du att den kanske kommer minska? Och varför tror du så? Det här är frågor som du antingen kan sitta ner och fundera på själv eller kanske diskutera med någon annan i klassen. Men jag hoppas att du under den här föreläsningens gång har dels lärt dig mer vad reklam är för någonting och hur reklam funkar och hur företag använder olika metoder och varianter för att sälja mer och för att liksom visa att de är bäst och de är billigast och på så sätt försöka ta sig in i ditt huvud så att du ska köpa deras produkter. Hur man använder sig av kändisar för att sälja mer. Hur man använder sig av Facebook och bloggare. För förstår du det, då förstår du också, alltså vad ska man säga, hur de jobbar och hur de tänker. Och då kan du anpassa dig efter det. Annars så kommer du i princip bli lurad till att köpa vissa produkter. Genom kanske smygreklam i filmer, genom så här små trevliga musiksnuttar i radion. Du kanske tänker, åh nej, men vilken trevlig sång. Men egentligen så är den sången till för att du ska köpa en viss produkt. Jag tycker det kan vara bra att veta om sånt här så att jag sen kan fatta bättre beslut i framtiden. Och det är därför som jag gärna pratar om reklam och hur reklam funkar. Grejen var den att när jag själv läste marknadsföring så fick jag reda på att om man frågar en vanlig person hur många läskföretag de känner till eller hur många schampoföretag de känner till eller hur många bilmärken de kan rabbla upp, då kommer människor generellt sett komma ihåg 7 stycken. Så företag försöker konkurrera om de här 7 platserna i ditt huvud, för fler än så kommer man oftast inte ihåg. Så företag slåss om att komma in på den här topp 7-listan i ditt huvud. För lyckas de komma in där och lyckas de komma högst i den listan, då är det störst chans att du kommer köpa den produkten. Även om det kanske inte är den billigaste produkten, även om det inte är den bästa produkten. Men på grund av att den här listan existerar och det är så väldigt många människor tänker, så kommer företag hela tiden försöka kämpa för att komma in på den listan så att de kan sälja så mycket som möjligt. Det är så reklam funkar. Och det är så vårt samhälle funkar. Så reklam är en enormt stor del av vårt samhälle och av vår värld. Och därför kan det vara bra att känna till hur den typen av liksom marknadsföring funkar. Så jag hoppas som sagt att du har lärt dig lite grann. Men är det så att du undrar över någonting så får du jättegärna skicka ett mejl eller lämna en kommentar. Så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. De källor jag har använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat SO-seriens bok Samhällskunskap av Ulla Hem Andersson, Per Evert och Urel Hedengren. Jag har också använt mig av en, vad ska man säga, bok som heter Svensk reklam av Broberg. Och sen har jag kikat lite grann på Wikipedia-reklam. Så jag hoppas som sagt att du har lärt dig lite grann. Men undrar över någonting, skicka en kommentar eller skicka ett mejl. Annars får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge. Hej!